Jag har träffat massa kreatörer. Ja, det är inga ord. Alltså på ett år, det är helt otroligt. Hörrni, jag lovade ju en surprise. Och det är inte bara en surprise, utan det kommer vara fler surprise. Imorgon, hörrni, kommer jag tävla ut en Djurgården-tröja på Djurgården-matchen, jag kommer vara där. Så hoppas ni träffar mig, då kanske ni kan svara rätt på tre frågor. Det är första surprisen. Och sen har jag en till surprise. Podcasten är tillbaka, mina damer och herrar. Och mindre än 2 veckor släpper vi ett nytt avsnitt. Och hörrni, en till jättenyhet kommer komma väldigt snart. Det är för sommaren. Så håll ögonen öppna. Jag vill bara tacka er igen, hörrni. Tack till alla er där hemma. Fan vad ni är grymma, alltså. Yes!